klättra. Jag måste hoppa för varje gång, för att annars kommer inte jag kunna bygga mig upp. Kräknart och städnart, säger jag bara. Helvete vad det här kommer bli kul. Tänk om du dör av att få städet i huvudet. Aj! Käften! Okej. Hugo? Ja? Brace yourself, säger jag bara. Vänta, jag är inte klar än. Okay. Kolla ner, sen ser du TNT'n eller? Vänta lite, va? Vänta lite. Nej, okej. Okay. Sätt igång. Det här är Jackass. Helvete vad du flög iväg. Och där är städet också. Var är städnart? Vad vackert. Där står det ju. Vi bygger en liten, för det var roligare. Okej, okay. Måste bara äta lite, jag kommer dö. Då gör vi en magisk klippning tills nästa kommer. Städnart. Vad fan? Så jag borde bygga en liten. Det där är kul, liten. Ja. Är du beredd, Nart? Ja. Du Tobbe, vänta lite. En sista grej. Spräng den här, du vet, som vi gjorde första gången och se om det blir som förra gången. Vi provar den metoden, för det var så jävla kul. Hur fan gjorde vi då? Tände vi på alla samtidigt? Vi gjorde så här, sen tände vi på alla de här. Okej. Okay. Okej, tända då. Så här, nu ska vi bara titta på den och se all the magic. Watch the magic spring. Fan. Fan, det blev inget. Vad fan är städnart? Nej. Nej, städnart försvann. Inte städnart. Igen. Ja, jag kör då.